Så det här var Plejaderna, men finns det något annat stjärnområde som har en tidigare stadium av den här födelsen? Ja, det finns många. Det främsta exemplet är Orion Nebulosan, som ligger, du vet vad de tre vise männen är. Mm. Under de tre vise männen så hänger svärdet. Just det, i bältet liksom. I bältet, ja. Under bältet. Där, det är ett stjärnbildningsområde. Och det är ett mycket, mycket yngre stjärnbildningsområde. Det är en gasen mycket kallare. Mm. Och de stjärnorna som man ser är mycket, mycket yngre. Och det kan man också se på färgen på stjärnorna. Man kan se på färgen på gasmolnet också. Och det är fullt med, och det är också närmare oss än Plejaden. Och mycket, mycket större. Okej. Och man kan se med radioteleskop, så kan man titta in. Inte bara, man kan inte se bara de här stjärnorna som man kan se med optiska teleskop, utan man också kan titta in i molnen och man kan se hur de allra yngsta stjärnorna, hur de föds. Man kan se den här stoftskivan som samlas runt stjärnor. Okej. Ja, det är ju otroligt fascinerande. Vad är det, den här skivan då som kan bilda planeter? Just det. När en stjärna föds ur den här kondensationen. Vad den brukar ha någon form av nettomoment som när man drar ihop, när stjärnan drar ihop sen, det är ungefär som en skridskoprinsessa. När hon drar in armarna och snurrar, då snurrar de snabbare. Just det. Och så fungerar det också med en stjärna. Det har någon form av nettorörelse i det här molnet, och när molnet minskar, då börjar molnet snurra snabbare och snabbare. Så du har den här centrala kondensationen där kärnreaktionen pågår, men du bildar också en skiva, ungefär som Saturnus ser ut, med en central hemisfär och så en central sfär och en skiva runt omkring. Just det. Och från den här skivan, som då samlar de här tunga grundämnena som järn och kol och syre och kisel, ifrån den här skivan så bildas sen i sin tur planeter. Är det så vår planet har bildats? Det är så vår planet har bildats. Och varje planet samlar på sig i sin tur skrot, såsom meteoriter och stenar. Och de samlas i en skiva runt. Om man tittar på Saturnus, Uranus och Neptunus, de har kvar sina skivor. Just det. Men de har också många månar. Saturnus har mer än 20 månader till exempel. Jupiter har också väldigt många månader. Mars har 2. Och vi har en. Mm. Men vi hade från början en sån här skiva runt omkring som snurrade runt jorden. Så vår måne är resten av den här skivan? Vår måne är inte det, faktiskt. Nej, just det. För vår måne är en bit av jorden som vår har slagits loss. Vår måne är en bit loss. Av måne. Helt rätt. Just det. Det skedde för ganska många miljarder, jag tror det är 3,5 miljarder år sedan. När vår då tidiga planet kolliderade med en annan planet, eller väldigt stor himlakropp i alla fall, som då skalade av en stor bit av jordens yta. Och, och den skickades då ut. Och den bildade faktiskt två månar. Jaha. Som från början snurrade runt varandra. Och sen smälte in i varandra i en väldigt, väldigt långsam process. Och det kan man faktiskt se idag, att månen har två olika färger på ytan. Man kan faktiskt se de här två tidiga månarna. Som nu har då blivit en. Som har blivit en idag. Ah, otroligt.